Idag har vi börjat med att bli indelade i olika grupper för att träna på strid och bebyggelse. Vi har börjat med att gå igenom olika typer av handgranater och i vilka syften vi använder handgranaterna och på vilket sätt man kan använda dem på bästa möjliga sätt. Det var intressant, vi fick träna på att kasta granaterna, hur man ska säga innan man kastar granaten och hur man ska visitera en handgranat för att den ska vara godkänd för att använda. Sen efter det så har vi tränat på strid i bebyggelse. Speciellt började vi då med att göra det i rum. Man gick igenom rum och hur man skulle kontrollera och rapportera om rummet är klart eller om det är en skytt i rummet. Det var väldigt kul, det är högt tempo och det är väldigt lärorikt. Anledningen till att vi tränar så hårt på det är ju för att kunna använda det i verkliga livet och att kunna ta igenom byggelser och kunna hitta gisslan eller underrätta och hitta platser att verka på. Därav att vi tränar just nu på att ge oss ut trappor som kan använda flervåningshus på bästa sätt och att vi ska vara funktionsdugliga igenom så att man inte trillar en trappa eller något sånt. Du doppar mig. Vad får ni trycka upp? Hur lång tid trycker väljer man här? Ja. Ja, det är ni väldigt. Och då får man ju ha lite den spänsel i magen att hur långt ska jag gå dit eller göra ett simultant in dit också med en grupp. För det kan man ja, men om vi säger att det är intressant och lärorikt, men det är högt tempo. Det är lite småjobbigt, men i slutändan så är det garanterat värt det. Jag tycker att det går ganska bra. Man lär sig och man får lite utpekat vad man kan göra bättre. Misstag. Det är extremt lärorikt att faktiskt få det pekat på plats. När det är så många befäl som kan säga, ja men här går det lite snabbt. Sänk det upp på de här ställena. Och det underlättar och det gör så att man blir bättre i slutändan. Jag ser extremt mycket. Alltså, jo, jag är extremt taggad på resten av veckan. Det kommer bli väldigt kul. Och jag är taggad på att lära mig mer.